Vi kör ett test, häng med. Den landade ju! Som liten grabb så var det ju väldigt kul med rådstyr och fordon. Men det fanns ju ingen rådstyrskoter. Men det är ändring på 2025. Nu har man ju möjligheten att bygga lite vad som helst när man har en sån här 3D-skrivare som jag skaffat. En 3D-skrivare är som en liten robot som skulpterar saker genom att spotta ut plast i snygga lager. Perfekt för att göra leksaker, reservdelar eller helt meningslösa prylar som du ändå blir stolt över. Så jag har byggt 2 stycken skotrar. En replika på Boosten som jag körde i fjol och en replika på XR:en som jag körde i våras och hoppade med. Det här är väldigt roligt för de är som miniatyrer av en riktig skoter. Och de här verkar ska gå riktigt bra. Vi har ju inte provat dem än. Så det är det vi ska göra i den här videon. Men det är fullt fungerande maskiner med fjädring, lysen, i alla fall på den här grön-vit-svarta maskinen. Fjädring bak, högkampsmatta och riktigt mycket effekt att köra med. Så idag ska vi se hur de här går i lössnö. Vi har ungefär 50 cm fluff. Vi kör ett test, häng med. Vi tänkte börja lite grann med den korta. Den är inte riktigt färdigbyggd. Det tar ju extremt lång tid att bygga de här. Jag ser nu att mattan är lite slak. Men det kan det funka. Vi börjar med den korta och så ser vi helt enkelt hur den går. Sen kan vi köra samtidigt till. Vart är startknappen? Där är den. Ja, den verkar ju gå och svänga. Körde vi fast till exempel. Det går ju ändå helt okej. Ska vi prova ut för liksom? Jag tror vi kommer köra fast jättemycket. Bra gick det. Jag tror vi måste ha fart i, eller vad tror du? Ja. Ja, det där gick ju ändå. En bit. Såg ni bunnyhoppen? Den hoppade ju här. Det är extremt fluffigt. Ska vi prova och se om det går att köra ner där då? Det dyker direkt, jag släpper lite gas. Det är bra för det. Jag tror vi får ta den långa maskinen. Jag kommer. Den orkar ju riktigt. Jag har ju så stänkskärmen här i stenhård. Den ska jag böjt upp bara. Gör så här tror jag. Det är precis som när jag kör. Ja, nu testar vi köra den där korta maskinen. Den här motsvarar 137. Den här motsvarar ju 165. Så den tror jag mer på. Ska vi se om vi kan köra dem samtidigt? Ja. Ja. Den här verkar inte funka. Jo, men. Vilken ska du köra? Den där. Vi kan ska du smyga någonstans bara eller? Jag känner ju den här är ju mycket vettighet. Ska vi köra det här gamla skoterspåret här borta till? Ja. Oj. Oj. Ja, bra. Bra. Ska jag också göra res? Ut här då. Tog vi ändå långt. Det har varit minus 20 och snöfall. Så det är ju inte konstigt att de har svårt att ta sig i det här. Så lite mer kompakt snö, då måste det vara hur kul som helst. Vi testar lite till. Men man hör ju den här har ju en gammalt batteri. Man hör ju hur den släpper liksom på effekten efter ett tag. Det är batterier som inte orkar. Ska du elda på? Kör. Ja, jag ska prova att köra ner och så tillbaka. Så, jag filmar nu. Så där, kameran dog. Om jag kör ut för här tror jag tar mig ner till vägen och vända. Men det är svårt att svänga i den här pudern. Jag kör nu i alla fall. Kolla gasstarten här. Gasrestarten. Spränger ner och hämtar mig en. Kolla här är värsta backen. Vi ta oss upp för här. Är ni med här? Ja. Nu kör jag på full gas. Är det slutbatteri din? Ja. Du kan köra den här sen.
Han tog sig över vägen. Ja, jag kom ner på leden här. Såg du det där? Kör här till jag. Över här. Ja, här ska Thea bjuda på ett hopp här. Det är så mycket puder, det är svårt att klabba. Han försvann va? Det är lite för fluffigt för de här. Kanske lite mer hårdpackat. Så. Håller den? Ska vi kolla läget? Den håller ju bra som helst. Ska du köra till då? Ja. Har du känsel i händerna? Det är den största utmaningen. Man ska ha ett handtagsvärmare på de här. Jag ger en putt. Nu då? Börja på snön. Klar, färdig, gå och kör. Den ställde sig upp. Ändå. Grönvita maskinen, den är ju lite svårare att köra för den har ingen sensor i motorn. Den här har vi sensor på, den här gula. Den är som lite mjukare i starten. Den där är lite mer hetsig. Men det spelar inte stor roll, det är så mycket puder, man måste gasa på ändå. Men kolla här då! Jag skulle vilja avsluta med ett hopp ändå. Ja. Kan du filma? Ja, det kan. Okej, är du med då? Ja. Bra! Ja. Fick du med det? Ja. Hon landar ju här. Men det kan inte gasa i landningen. Ja. Får jag testa då? Okej. Ja, han hoppar kort. Han landar ju där kort. Landar vi här, då landar vi typ i landningen. Ska jag prova att smaska en riktigt lång hopp där? Ja. Nice! Du landade i landning. Den landade ju. Så jag gasade den vidare. Men det, jag ville ju släppa gasen någon gång och då kraschade han. Alltså höll den här nu. Ja, styret är snett, men det är bara... Höll han till? Nej. Eller? Alltså han höll. Va? Ja, men då kanske vi parkerar han för den här gången. Ja, nej, men det var ju en första test i alla fall. Så skriv i kommentarsfältet om ni tycker det här var ballt. Jag tycker det är riktigt häftigt i alla fall. Och vad vi ska göra med dem. Vad ska vi hitta på liksom? Ska vi hoppa med dem? Ska vi köra, cruisa runt bara? Göra någon volt eller något? Skriv i kommentarsfältet. Och kom ihåg, prenumerera på den här kanalen för att se mer sånt här roligt. Ha det gött nu, då syns vi i nästa video. Tjingeling!